God morgon internet. En sak idag ska handla om barn och teknik, men specifikt om skärmtid. Så här, oavsett om vi pratar om nätmobbing eller vi pratar om mobilförbud eller porrfilter, så finns det en forskare som alltid står upp för barnen i det här. Hon är klok, hon är eftertänksam, hon är alldeles underbar. Och den fråga som hon förmodligen är mest trött på av alla frågor, den passade jag på att ställa på henne när jag träffade henne på bokmässan. Möt Elsa Dunkels. Elsa Dunkels. Vad säger du till oroliga föräldrar när de frågar dig, hur mycket skärmtid ska mitt barn få? Jag brukar försöka vara lite så här, jag säger 20 och så får de bestämma enhet själva. För det blir ett sätt att visa på det absurda i frågan. Frågan är felställd. Jag kan inte besvara den på ett vettigt sätt. Och det kan ingen göra. Det finns de som påstår att de kan det, som sätter ihop sådana listor. Men de listorna baserar sig på ingenting. Det finns ingen kunskap som är vetenskapligt framtagen som stöder en sån lista. Utan jag tycker att vi ska tänka så här, vad är skärmtid ens för någonting? Idag är ju det allt. Alltså det här som du och jag gör nu är ju skärmtid. Vi båda två använder våra skärmar. Jag är lite mer diskret då, för att jag sneglar sig om det har hänt någonting. Det betyder att eftersom allting är skärmtid i princip, alla våra vakna timmar, så är det ingenting. Alltså vi kan inte använda begreppet till någonting vettigt. Och det kom ju fram under den tiden när man hade stationära datorer. Och då kunde man mäta det i olika så här, enkäter. Hur många timmar satt du i datorn? Hur många minuter satt du i onsdags? Så kunde man skriva ner det. Och det går inte idag. Och därför är det poänglöst. Men det är också poänglöst därför att med det här som vi oftast menar med skärm. För oss vuxna så är det oftast en mobiltelefon. För mindre barn är det oftast en platta och så vidare. Så vad vi än har för skärm så ger de oss så mycket mer idag än när det här begreppet kom till. För då kunde det vara så här, men barn spelar spel. Och med det så menar de gör någonting meningslöst. För barnen var det inte meningslöst då, såklart. Utan det var ju ett frivilligt val att göra det för att det gav någonting. Men idag så har vi ju så många kontakter via mobilen. Vi kan hitta varandra, vi kan kolla upp saker. Det var ju många år sedan man gjorde såna här saker som satt och gissade hur gammal en skådespelare är. Det behöver vi inte göra längre. Det är så mycket saker som händer i de här. Så det är bara att inse att det här är en del av vårt liv idag. Det är, och eftersom det är en del av vårt liv, eftersom mycket av livet sköts via skärmen, då måste vi tänka på det. Kan vi säga så? Kan vi säga så att det är bra eller dåligt? Tillför det någonting eller tillför det ingenting? Så säger vi inte om livet. Alltså att man säger så här, ja, livet är ju lite farligt men ibland kan det vara bra. Alltså, vi är på den nivån idag att skärmar är en integrerad del av allas liv och vårt sociala liv och så vidare. Så att vi måste uppvärdera skärmtid och inse att här kan vi ha viktiga kontakter. Vi kan ha kärleksfulla kontakter. Vi kan bråka med folk. Vi kan lära oss saker. Vi kan ha roligt. Det är ingen skillnad på eller utanför skärmen. Annat än att vissa personer har fått det mycket bättre. Därför att man kan hitta likasinnade. Man kan, om man är som jag är lite lätt asocial. Jag kan ha kontakter i mobilen utan att vi nödvändigtvis alltid måste träffas. Jätteskönt för mig. Och det finns många sådana fördelar. Sen finns det de som råkar illa ut i livet via en skärm. Men det hänger på andra saker. Och därför så tycker jag att det viktigaste vi kan göra är inte att fråga oss hur länge kan man sitta. Det viktigaste är att inse att även barn och ungdomar är individer. Så det vi ska göra är att titta dem i ögonen och agera på det vi ser. Hur mår det här barnet? Vissa kan man behöva sparka i rumpan efter 20 minuter när de sitter med sitt himla spel och säga, du, jag vet ju hur det blir. Du vet det också. Nu gör vi så här. Och för vissa kan man bara lugnt och tryggt säga, åh vad skönt att hon ligger och tjattar halva natten, att hon äntligen har någon att prata med. Så jag tänker så här, det vi kan göra, alla vi vuxna, det är att ge barn och unga mandat att känna efter
Och sen så såklart göra det som känslan säger att man ska göra. Och det måste vi ge dem. För många barn tror att de inte får. De tror att de måste lyda, de måste tala sanning alltid och så. De förstår inte att man kan gå på hur det känns också. Vi måste också ge dem mandat att våga fråga oss. Ibland också larma oss. Och det är många som inte vågar det. Därför att det som händer blir så hysteriskt. En del barn har berättat för mig att nej, men då blir mina föräldrar ledsna. De skyddar alltså sina vuxna från någonting som de vuxna borde skydda barnen ifrån istället. Så där måste vi skärpa till oss alltså verkligen. Och även om man är orolig så bara bit ihop och låtsas som ingenting. Spela lite teater för att de ska våga fråga en gång till. Men också att barn ska våga anmäla. För barn anmäler i mindre utsträckning än vuxna. Och många barn säger så här, det är ingen idé. Eller ungdomar också, att det är ingen idé, händer ingenting. Så kanske det är. Men då ska vi ta över det ansvaret. Vi ska vara där och hjälpa till att anmäla. Då blir det ett, en pinne i statistiken. Och två, ett upprättande av den här som har råkat illa ut. Vi erkänner, du har råkat ut för någonting. Så att, det är okej, vi anmäler. Det tycker jag vi ska fokusera på istället för hur många minuter eller timmar. Fantastiskt bra. Du är så klockan, tusen tack. Elsa Dunkels, visst är hon fantastisk. Tänk att bara liksom rikta kameran mot henne, ställa en fråga och sen få 5 minuter kvalitet tillbaka på det här viset. Elsa, du är en mästare. Nu tycker jag att du ska göra så här, att du ska dela det här med en vän eller en släkting, någon i din omgivning som har barn, eller sätta dig ner med din partner om ni själv har barn och ni har den här diskussionen hemma om skärmtid. Lägg Elsas inlägg i debatten som en bottenplatta, för det här är fakta, och det här är någonting som, oavsett vad du tycker och känner, ta det på allvar. Och ni behöver naturligtvis inte göra på samma sätt allihopa där ute, men ta med det här i diskussionen i alla fall. För det här är viktigt på riktigt, en av våra viktigaste frågor. Vi kan förstöra så mycket i relationen mellan barn och vuxna om vi inte hanterar den här frågan om skärmtid och teknik på det sätt den förtjänar, utan att det blir så enkelt och banalt bara. Gör nu det här, dela, diskutera, och så ses vi på måndag igen. Tusen tack!